Då hälsar vi Andreas Larsson, hårdskjutande handbollsspelare. Välkommen till Erifjäll. Välkommen. Tusen tack, tusen tack. Ja, du, vad är det som händer här bakom oss egentligen? Ja, det är ju avslutningsdagen, den stora turneringen, världsmästerskapet här med de olika lagen som har blivit indelade i olika länder. Och det är ju lite, kan man säga, det är grand finale på handbollsskolan i Idre. Så att, det är det vi gör nu. Underbart, avsluta med lite match och lite turnering. Det är ju en riktig klassiker, men jag vet ju, det är ju inte bara handboll som står här på schemat, va? Nej, det är ju en massa aktiviteter. Alla har ju två handbollspass om dagen. Fokuserade, bra handbollspass. Och sen emellan handbollspassen har de en massa roliga aktiviteter. De får klättervägg och mountainbike och skyttestig. Och, så att, det är mycket aktiviteter. Dagarna är fyllda med aktiviteter. Härligt, det låter som att det har varit en intensiv vecka. Ja, otroligt intensiv. Men det är så kul hela tiden. Så jag tror att de brukar fråga barnen och ungdomarna lite hur de känner sig. Och alla brukar känna att nej, men det känns bra. Det känns bra. Det är underbart. Det är ju det som handbollsskolan är till för. Lite glädje och umgås här uppe i fjällen. Ja, Andreas, varför ska man komma till Idrefjälls handbollsskola? Jo, för att här får man möjligheten att jobba med sin egen individ. Ofta när man är i ett lag så är det mycket, man har en, kanske en rangordning i laget, man har en position i laget. Här kan man jobba med sig själv utan att bry sig om att man har en position i ett lag och så. Här jobbar vi med varje individ och försöker gå in på den personen och hjälpa till och utveckla utifrån den individens förutsättningar. Det tycker jag är det fina här. Det är ju helt underbart. Och vi hälsar självklart alla en trevlig sommar och hjärtligt välkomna till Idrefjäll.